Välkommen till den här videon. Denna videon är otroligt julrelaterad. Som du kan se i titeln så ska jag julpynta mitt rum. Och när jag spelar in denna videon, som ni kan hinta i bakgrunden, så har jag redan pyntat. Introt som jag spelade in hade inget ljud, så jag är tvungen att spela om det. I denna videon kommer ni inte bara se mig julpynta. Jag kommer även sätta upp 3 tavlor. Denna är en av dem. Sen är det 2 till. Och sen kommer jag även sätta upp ny belysning i mitt rum. Så detta är en väldigt rolig video att kolla på. Så jag hoppas verkligen att ni kommer att tycka om denna videon. Jag tänker att jag ska börja med att ta bort allt pynt som jag har sedan innan. Så bland annat dessa porslinhjärtan där jag har mina smycken i. Dessa ska jag ta bort. Denna ska jag inte ta bort. Men så tänker jag liksom, ja, min mössa som jag har här. Min studentmössa. Den tänker jag också jag ska ta bort. Jag har lite pynt året runt som jag tänker att jag börjar med att ta bort det. Så har jag tomma ytor att arbeta med när jag ska sätta upp allt mitt julpynt. Nu när jag har plockat undan allt mitt pynt som jag har uppe så är det bara att börja pynta. Jag tänker att jag börjar med att bara lägga alla pynt på sängen så vet jag precis vad jag har. Så kan jag sen börja brainstorma och ställa vart jag vill ha allting. Jag har ju satt upp mitt julpynt hur många gånger som helst innan. Men det är alltid olika med vad jag vill använda, vart jag vill ha grejerna. Pyntet ser inte ut exakt likadant år efter år efter år. Så nu så ska jag lägga ut allt på sängen och sen bestämma hur jag vill ha det. Nu när jag har fått upp allt mitt julpynt som ni ser här bredvid, min säng är ganska full. Nu har jag i alla fall tagit fram allt pynt som jag vill ha. Så nu ska jag bara börja och ta ut det alla ställena jag har runt mitt rum. Det är ju det här som är roligt att bestämma var man ska ha sitt pynt. Nu är detta några dagar senare. Jag glömde bort att det var 2 till grejer jag skulle fixa i mitt rum för denna julen. En av de grejerna är att jag ska sätta upp en ljusslinga som jag hade uppe i mitt rum för otroligt, otroligt många år sedan. Men då hade jag i den här ljusslingan bollar över lamporna på slingan. De har gått sönder så jag tänker inte använda dem, men jag tänker använda slingan för att göra det lite mer ljusmysigt i mitt rum så att jag mer sällan kan använda min taklampa som jag annars använder året runt. Sen ska jag även sätta upp 3 tavlor. Jag har köpt 3 tavlor och ramar till dem och jag ska sätta upp det.
Så nu kommer det några klipp från när jag kommer sätta upp min ljusslinga och sätta upp mina tavlor. Nu tänker jag att jag ska visa vart jag ska sätta upp mina tavlor. Så här är första stället. Över min byrå här. I mitten av byrån så ska jag, här någonstans, tänker jag att jag har den första tavlan. Jag har köpt en tavla som är 50x70 och sen har jag köpt två som är 30x40. Så jag tänker att den stora tavlan har jag här, i och med att ja, men det passar, tycker jag passar ganska bra med denna byrån, och att det är liksom en liten större tavla här. Det här jag ska ha mina två mindre tavlor är över dessa två hyllorna. Här framför är min säng, så precis framför sängen så tänker jag att jag ska ha två stycken tavlor. Så jag tänker en i liksom mitten på denna hyllplanen och sen en i mitten på denna hyllplanen, tänker jag. Jag ska allra först börja med att ta bort allt pynt som jag har här. För jag kommer behöva klättra på denna för att komma upp, i och med att det liksom är precis över byrån så kan jag inte ha en stege, så jag får helt enkelt klättra på byrån. Så då måste jag få bort allt pynt så jag inte river ner något eller någonting är i vägen. Det blir helt enkelt bara enklast att flytta undan allt och sen bara sätta tillbaka det. Nu ska vi börja med att mäta vart mitten är. Jag har redan mätt hur bred denna byrån är. Den är 80, så 40 är mitten. Så 40 ska spiken vara. Men sen är det höjden också, vilket jag inte har någon aning om. Nu som ni kan se bredvid mig så har jag fått upp min julslinga, så här ser den ut, väldigt basic. Men jag tänkte att det hade varit väldigt mysigt att ha ljus nu. Det är så tråkigt att ha taklampan tänd. Och sen här bredvid mig är ju fönstret, så här har jag en adventsljusstake som också lyser när det är mörkt. Så jag tänker att det här kan bli väldigt mysigt sen när det är mörkt, och så har jag ju mina andra ljus som jag satte upp häromdagen, så att jag tror det här kommer bli jättemysigt. Här som man nu kan se bredvid mig så har jag två av tavlorna. Jag blev inte riktigt nöjd med höjden på tavlorna i början, så jag filmar inte det, men denna och den vid över byrån som jag, de två jag satte upp först, de har jag, den spiken tog jag ur och sänkte spiken, så det är hål över tavlorna. För att jag blev inte nöjd med höjden, jag tyckte de var alldeles för högt upp, så jag sänkte. Men nu blev jag väldigt nöjd, alltså jag har ju dessa hyllplanerna här, så de behöver vara högt upp. Och sen här borta så har jag, som ni kommer få se sen, min smyckeshängare eller vad det heter, jag vet inte. Den är också väldigt hög, så tavlorna behöver vara högre upp. Men jag blev väldigt nöjd med det nu.
Så när liksom de här är här så tycker inte jag det här liksom blir så himla högt. Och sen, jag ligger mest i sängen i mitt rum. Och när jag ligger i sängen, i och med att min säng är otroligt hög, så blir det inte så högt sen. Så att jag blev nöjd. Dock så tror jag att det är, dessa två är i samma höjd exakt, men den som är här borta är pytte lite lägre, vilket stör mig otroligt mycket. Men jag vet inte hur jag ska lösa det, så jag får nog ha det så här tills pappa kommer, och så får han kolla och se på höjden om det är någon skillnad, och så löser han det, för jag vet inte vad felet är. Här har vi andra tavlan. Den är i center av byrån här, och ja, samma höjd som tavlan ungefär där borta. Jag tyckte att detta blir jättemysigt. Jag har även beställt 3 nya posters som jag ska ha resten av året, för dessa tavlor är ju bara för nu under vintern / julen. Warm winter wishes tycker inte jag passar mitt i sommaren. Så jag har beställt andra tavlor som jag ska ha under andra delen av året. Nu när jag är helt klar med mitt julpynt, jag har fått upp allt pynt, jag har fått upp mina tavlor och jag har fått upp ljusslingan, så ska jag visa er ett för- och efterresultat.
Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Jag tyckte denna videon var väldigt rolig att göra. Jag älskar att julpynta, så att få upp pyntet bara tyckte jag var väldigt roligt. Men som ni också har märkt i videon så blev jag jätteglad när jag fick upp mina tavlor. Något som jag har väntat på så länge, och jag är så nöjd. Att få upp ljusslingan över min sänggavel på sängen är jag också så himla nöjd med. Jag blev så himla nöjd med resultatet i mitt rum. Och jag tycker verkligen det är så otroligt mysigt nu när jag har alla ljusen tända. Ljusslingan är tänd, min adventsljusstake är tänd. Alltså jag var så otroligt nöjd med hur det ser ut nu. Om du tyckte om denna videon får du jättegärna klicka på tummen upp. Så vet jag att du tyckte om videon, och det skulle också göra mig väldigt glad. Det betyder också väldigt mycket för mig om du prenumererar och klickar på klockan, så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och jag vet inte när det kommer bli, så det är bra att ha den klockan iklickad, så att du får notis, så vet du direkt när nästa video kommer upp. Men jag hoppas att jag ser dig i just den videon.